Vårmästaren? Har ni vildsvin? Nej, men vi kan reta upp en gris. Är ni Sveriges mest jämställda man? Henrik! Det ska ju vara Henrik. På vilken plats på jorden kan man aldrig ha fel? Ej, fel tornet. Vilket dryck säljer bäst i fjällen? Ja, det är lavin. Vad kallas det om det gör så ont att man svimmar när man tatuerar sig? Man får en blackout.